Oj, oj, oj! Äntligen är vi tillbaka med Gissa priset. Jajamän, idag är vi på en riktigt, riktigt sjukt hus. Och tanken är att det är jag som kommer vara lite mäklaren idag. Eller jag ska visa runt huset. Och sen är det Sasha och Vilma som ska gissa. Reglerna är enkla. Den som gissar närmast, den vinner poängen i dagens video. Ja, alltså, man kan väl börja så här. Vi börjar med att komma in i en tunnel här med stora grindar. Så att det finns ju en viss säkerhet bara för att liksom komma in till det här huset. Det kan man ju börja med. Det kallades inte James Bond-huset eller något på grund av tunneln. Det är exakt. Ja. Och vi är alltså just nu i Täby i Stockholm. Och ska visa upp det här lilla huset på 214 kvadrat. Dock precis innan vi kommer in här så vill jag bara säga stort tack till Erik Olsson och till mäklaren Fredrik Hellström för att vi fick filma det här huset. Så snällt. Så att vi länkar i beskrivningen all info till det här huset och till annonsen och så, om det är någon som skulle vilja kika med för det. Så att vi kör igång. Jag kan vänta. Kom in. Det här känns så spännande. Ska vi tävla också? Välkomna. Det här är alltså ett arkitektritat hus av en kille som heter Paul Ross. Det finns bara 12 stycken exemplar av det här huset i hela världen. Nej, det här är så min typ av hus. Och jag tänker att vi har jättemycket att se, men eftersom det första man får känna är ju den här otroliga utsikten. Nej, så tänker jag att vi börjar. Vi börjar här ute. En rejäl balkong. Ja. Utsikt över vatten, skog. Man är i det på något sätt. Vilma, något som du undrar kan jag tänka mig. Ja. Vart tar man morgonkaffet? Exakt. Det är alltså så här. Det första jag tänkte. Nej. Här är faktiskt inte så jävla gött att ta den. Det är någonting som inte är så skönt. Så jag tänker att vi går upp till morgonkaffedelen. Så här har vi en lilla utkikstornet. Där man kan sätta sin lilla stol och ha sin lilla kaffe. Ja, det här är kaffespotten. Det här är bra kaffespott. Jag tycker det här är en ganska snygg detalj också med taket. Kanske när man ser alltså överifrån lite för dem och lite för när man är här så ser det nästan ut som skog, tänker jag mig. Att man ändå matchar in det lite så det är inte här kommer ett hus utan... Nej. Jag tänkte att det finns ju faktiskt en inomhusdel också. Oh, kolla här. Stenarna runt. Här är köket. Ljust, fräscht. Väldigt så här öppet och härligt tycker jag. Här inne man kan ta sin frukost kanske mer då. Men, lite chillig ute. Alltså jag är helt kär i det här runda som kommer överallt. Det är så mysigt. Så unikt också. De har byggor typ 2006 eller 2008 på det här. Men det är ändå väldigt modernt fortfarande liksom. Ja, jag vet i och för sig inte om de har renoverat något under tiden. Sen har vi liksom vardagsrummet här. Ja. Det här är min typ av lite minisoffa. Det är väldigt minimalistiskt. Ja, men det är det. Kan det vara extra kanske minimalistiskt för att det är visning. Ja, det är sant. Lite öppen spis. Sen här har vi faktiskt ett sovrum på övervåningen också. Ja, det kan man ju... Lite gästrum kanske. Fast ja. Väldigt fint. Ja, verkligen. Vi har ju faktiskt en nederdel också. Kan vi bara säga att kan vi få en like för att vi ändå får tag i det här huset och filma den här videon? Ja, det krävs ju ändå lite tid, så att kan vi få en like och om ni inte prenumererar på kanalen, prenumerera på kanalen för att se mer av det här huset. Ja. Nedervåningen då? Det finns mycket att titta på, men jag tänker mig att vi... Ja, men vi går till höger först då. Här har vi lite det nödvändiga. Tvättmaskin. Det är ändå gött att det är liksom undan gömt så här. Jag gillar att man har ett rum till det också. Det är lyx. Här har vi en liten toa. Ja, vi behöver titta på den. Kommer vidare här till lite spa-avdelningen kan man väl säga då. Dusch. Handfat. Nej, men det här är ju liksom ett dubbelhandfat fast ett handfat. Snyggt. Nice. Det här rummet. Det är tomt. Man kan tänka sig att man kanske gör om det till lite så här, men sätta någon löpband, kanske någon cykel eller något sånt. För när man är klar med det, då vill man ju ta sig vidare. Hit. Till. Lite jacuzzi och lite bastu. Nej. Oj, vad smart. Ett fönster emellan. Ja, det är smart.
Som ena vill basta, andra vill bada, ska man göra det och ändå utsikten. Emil, ska vi lägga bud? Ja, för jag vill duscha här, ska du bada? Åh, vad coolt! Det kanske är så vi ska göra i lägenheten, bara sätta en dusch mitt i. Ja, vardagsrummet. Sovrummet. Över sängen. Över sängen. Men sen så kan det också finnas men lite varmare dagar då. Då är man bara direkt går ut och hoppar i sin lilla pool. Ja, det hade man kunnat hoppa i. Ja, men det hade man kunnat. Bara man får hoppa i bastun sen. Och här kan man, här ser man ju verkligen huset. Oj, jävlar vad snyggt det är alltså. Wow. Så nu känner man ju ändå skillnad på när det är arkitektritat. Ja. Och inte, för att det är så mycket detaljer som är, det är så charmigt. I och för sig borde väl alla vara arkitekter ritade. Ja, men proffsarkitekter ritade då. Ja. Tänk dig, du vet, en poolfest här. Nej, men snälla nog. Och jag gillar också att det finns en liten yta gräsmatta här. Mm. Vi har lite rum kvar som vi missade eftersom vi gick spadelen. Så att vi går in och kikar dem också. Här kommer vi till, man kan ha lite skönt häng, tv-häng. Nej. Här kan man bo. Nej, men gud vad gulligt. Det är verkligen så fint. Det här ljuset i huset. Ljuset i huset. Är ju extremt fint. Ja. Men hur coolt är det inte att rummet är runt också? Alltså att det är ovalt. Man har varsin dörr. Jag tar här. Och sen så tycker jag lite härligt att här kommer vi också till ytterligare ett sovrum då. Det är lite mer master bedroom. Eller om inte det är där uppe. Mm. Fast jag, nej, jag tror det är här. Du hade valt det här som master. Nej men gud vad snyggt. Där tar du kaffet. Jo men, och så svarar du på dina mejl. Börja av dagen lite här och svara på lite mejl och kaffe. Ja, kolla utsikten. Men vem har inte, varför har ingen sagt till mig att det finns så här snygga bord? Du gör det när du köper sådana här bord. Ja. Vill man kolla på ett hus, kolla på inredningen. Om inte jag har missat någonting nu så var det nog allt. Mm. Det var lite smårum här och där som vi bara struntade i. Här är det fina. Och att det finns så persienner så du kan faktiskt se tvn också. Ja. Det är så här fint. Högtalare över. Ja. Hur många har råkat springa in? Vad kände vi? Ska vi sätta oss där ute och ta gissningen? Ja. Jag tror vi skulle säga en kaffe. Vi ska sätta oss där ute och ta. Det här, jag kan säga att det är inte jättelätt där. Men bara för er en liten sammanfattning då. Vi har 215 kvadrat, 14 kanske det var. Täby, en av de finaste adresserna. Vi har en tunnel man kommer in i. Vi har rejäl säkerhet på det här huset. Det är typ strandtomt. Ja, det är det. Okej, det jag vet sen sist gång, det var väl första huset också jag gissade på, då var det ju för högt. Ja. Men skillnaden då var ju också att det kallades väl typ lite mer som radhus, fast det var ändå som parhus liksom. Eller, ja, och det var inte den här kanske vatten. Nej. Nej, det här är ju en nivå till. Känner ni er redo eller vill ni ha en sekund? Ja, vi kan ta en sekund. Ja, jag måste också. Vem vågar se först? Vänta, jag kan se först. Men det är så svårt. Det är så sjukt. Nej, vi kan se det samtidigt. Yep. Ska vi göra det? Ja. Okej. 1, 2, 3. 27. 40 säger jag. 27. 27 och 40. Och 40. Det är jättestor skillnad. Jag var rädd för. Jag ville säga 35. Jag ville säga 35. Jag tänkte säga 30 och sen var det så här, jag tog det för högt sikt. Ja, så jag tog 40. Ja. Okej, och alla ni som kollar nu, kommentera er gissning innan ni har fått veta svaret. Nu tar vi 30 sekunders paus och nu kommenterar. Inget skud först. Kommentera eller pausa videon. Vi har alltså 27 och vi har 40. Ja, det är för att vi kommer vinna. Tror du? Ja. Jag får säga så här. Det är två väldigt bra gissningar. Jaha, var det mitten då? Det är mitt 35. Mitt emellan. Ja, är det. Huset, utgångspris är 32 miljoner. 32. Mm. Vilket betyder att vinnaren är Filma. Med 5 miljoner från och särskilt 8 miljoner från. Så att det var fortfarande nära. Fan, jag skulle ta 30 men jag vann ändå sista. Och du tar 35. Så jag hade tagit 35. Ja, men jag tycker det var väldigt bra gjort för att jag hade lika gärna också kunnat liksom sagt ännu högre eller ännu. Alltså, ja. Det är jättesvårt. Men det är för att det är så annorlunda. Ja. Tusen tack för att ni har kollat på videon. Tack för att jag fick vara med. Ja, kul att du var med. Jag borde ha fått lite spans känner jag.
Jag tycker det var jätteduktiga. Om inte annat, glöm som sagt inte att prenumerera på kanalen, gilla videon. Syns vi i nästa video. Det gör vi. Ha det gött. Hej.